Fan också, nu hade du en sån jävel ju. Nu var det 2 veckor sedan. Ja, vi har haft ganska fullt upp. Minst sagt. Men vi har lite andra kurser än den här ju. Man är ganska sliten nu. Ja. Vi körde ju examinationer för er här nu i förra veckan. Ja. Och lite denna veckan, du har haft några extra. Ja, så. Precis. Vi har kört examinationer i en annan kurs denna veckan. Ja. Så det är därför kanske har varit svårt att nå mig i alla fall. Jag har inte varit i Kalmar så mycket. Ja, vi har väl varit lite smått upptagna, ja. Mm. Och det visade sig också att jag försökte göra lite för många saker samtidigt igår till exempel. Så jag producerade föreläsning 5 en gång till för säkerhets skull. Eller under rubriken föreläsning 6. Men det fick jag. Jag såg någonting om detta. Att det skrevs lite om det. Det förklarar det. Ska vi börja fundera på lite vad vi är i kursen, vad vi har kvar? För det, tiden rullar på. Det är, har vi 3 veckor kvar eller någonting? Knappt det, va? Är det bara att, 3 veckor måste det vara? Ja, det är väl 3 veckor som är kvar, va? Jag vet inte ens vilken vecka det är nu. Är det vecka 41? Ja, typ något åt det hållet. Ja. Men alltså, det är ju examinationer som är i slutet på oktober, början på november. Ja. Mm. Så då 3 veckor ungefär. Det är väl det, är det som återstår. Det är inte speciellt många föreläsningar. Nej. Ska vi titta då? Veckans föreläsning, vad var det för något? Vi pratade objekt. Ja. I föreläsning 6 då, antar jag. Mm. Då kan bara säga, kan stoppa det med nyckelorden, så står det någonting OLOO, det var ju det som jag hoppade över. Mm. Du kan faktiskt ta plocka fram övningsuppgifterna här, den första också där, så ska vi se, för det har varit några frågor runt omkring det här. Är det del 1 eller del 2? Del 2 då är det på kursen också, Lego-tillverkaren är det här rör. Och om man scrollar lite neråt där så är det ju 5 deluppgifter i den här. Och då är det ju viktigt att man gör de 4 första och sen i mån av tid så kan man ge sig på den 5:e. Men just det designmönstret eller sättet att skriva kod på var en del av examinationsuppgiften tidigare, men det har vi tagit bort. Mm. Men jag har inte tagit bort det från den här övningsuppgiften. Men nu har jag gjort er lite mer uppmärksamma på det, att den kan man faktiskt hoppa över. Ja. Nej, det är nog en sån sak som jag använder i den här kursen, men jag kan inte påstå att jag använder det mönstret allt för ofta. Det kanske har sina poänger, men det är lite bökigt. Ja. Factory tycker jag, det är ett mönster som återkommer i så många, på många olika sätt. Det är ett sådant man bara måste kunna. Constructor pattern eller constructor prototype pattern är också viktigt för JavaScript, eftersom det är lite speciellt för JavaScript. Kanske man inte har i alla språk den möjligheten att jobba. Och sen klassyntaxen eller class är ju den klassiska som man lär sig i många andra språk om man går över till Java eller C-sharp eller vad det nu må vara då. Så att de är väl vettiga att känna till allihopa. Ja. Men sen du sa det här på föreläsningen också, sen givetvis kan man ju få ha sin favorit. Mm. Och efter den här examinationsuppgiften, när vi går vidare till nästa kurs, då får ni göra som ni vill. Även om det kanske visar sig att det kan vara ganska lämpligt i vissa fall att fortsätta på class-syntaxen. Ja. Ja, det är ju flera olika omständigheter, men jag tycker man ska känna sig bekväm. Oavsett vilket av de här designmönsterna, för man ställs inför så många olika situationer där det ena passar väldigt bra beroende på vilka ramverk till exempel man använder. Mm. Då ska man inte välja bort sådana saker beroende på att det här med constructor prototype, nej, jag kör med class. Mm. Och det kanske inte är någonting man behöver fundera så mycket på i det här skedet, att kunna välja vilket man ska använda. Nej, utan det är snarare att vi vill motivera varför vi erbjuder eller visar upp de här olika sätten att lösa det här problemet med att skapa objekt som ser likadana ut. Mm. Ska vi titta, det är ju alltid bra att visa studieanvisningarna om vi nu säger att vi är på vecka 41, vilket verkar stämma. Ja. Föreläsning 6 kommer nu i veckan. Det är ju denna veckan som har varit. Ja. Det var föreläsning 6 med objekten. Och då var det den här Lego-tillverkaren just som kunde vara lämplig att göra.
Tittar vi framåt nästa vecka så är det föreläsning 7 och det borde vara den sista föreläsningen i kursen kanske. Ja, jag vet inte vad det står under föreläsning 8. Står det något? 8-9? Ja, precis. Jag har nog inte gjort längre än så. Nej, kanske att det blir någonting mer, men ja. Nästa vecka. Och då känns det som att vi fortsätter på det här med... Vi kan ju titta på den föreläsningen. Jag misstänker att vi fortsätter och bygga på det här med objekt, men även... Prototype, constructing, encapsling, privata medlemmar, getters, setters. Det borde bli en föreläsning 8 på det här, för jag saknar arvsbiten här. Nej, det står det. Står det? Ja. Oh, vad missade jag det någonstans? Där nere. Ja, där. Okej, men då så. Ja. Och moduler också kommer vi in på lite. Ja. Det funkar inte lätt. Och det känns som att det är det sista i kursen. Ja, det kan jag få. Kan jag tycka. Om vi backar då. Trodde jag kunde backa. Det kunde jag inte. Då går vi tillbaka dit. Så ser vi också att de här konstruktiv prototyp av ellips och ny klassisk ellips skulle kunna vara lämpliga uppgifter att göra. Och det finns ju väl ingenting som hindrar att man faktiskt redan nu börjar med sista examinationsuppgiften. Nej, men alltså i princip så är det så här. Jag tycker att man ska göra de här tre övningsuppgifterna som finns här. Men innan man börjar koda på sista examinationsuppgiften. Men det är ju inte fel att börja titta på den såklart. Mm. Den kommer ju presenteras under någon föreläsning här som kommer. Och det kommer inte. Jag kommer inte presentera den uppgiften tror jag, nästa vecka. Men det får vi nog se. Hur jag gör saker och ting. Det har jag inte bestämt riktigt än. Men det är ju en lite friare uppgift. Man har styrda regler. Vi kommer kanske börja spela kort här nästa vlogg kan jag tänka mig. Ja just det brukar vi göra. Ja. Om vill ni börja på den där och se oss spela kort. Då ska vi inte göra någon reklam den här gången. Nej, ta en bättre kortlek. Men det finns någon kortlek med icken eller med namngiven varumärkeskedja. Men ni kan titta på det i så fall. I förra årets vloggar om ni vill komma igång redan nu, annars kommer vi väl att presentera den här uppgiften med en vlogg kan jag tänka mig. Den är friare, det är ett kortspel, man ska bygga ett kortspel nummer 21, eller 21 heter kortspelet och kan det stämma om jag säger att man i princip börjar med ett tomt repositorium i den uppgiften? Jag minns faktiskt inte, eller om man får någon liten mall att börja med, men inte. Jag, det så jag kommer faktiskt inte ihåg det. Måste jag nästan gå in och titta på faktiskt. Nej, det är bara för det då. Jaha, jag måste logga in också såklart. Jo, men det finns faktiskt... Det finns någonting va? Något litet, men ingenting mer än katalogstrukturen faktiskt. Så att, och det finns en testkatalog, men det finns inga tester i den. Måste jag skriva tester då? Nej, det behöver man definitivt inte göra. Det är jättesvårt att göra. Mm. Men vill man prova på att göra så okej, då har ni en katalog där. Ska vi se. Så, ja. Ja, men det är väl där vi ligger till i kursen då. Jag kan nästan ta faktiskt gå till My Moodle där. Det är en sak som vi kanske behöver visa och göra. En del av er uppmärksamma på, det är ju du kan väl nästan göra som så att du går till och byter roll där. Vad gjorde jag det? Switch roll? Ja, så kan du ta studenter eller någonting annat så slipper vi se så mycket. Det som är intressant här är den förnyade examinationen som är deadline på den 21 oktober. Det är alltså till examination 1. Ja. Och det är ju... Ja, en vecka. Jobb lite drygt med helger också. Då. Sen är det den förnyade examinationen och examinationsuppgift 1. Och sen när det blir en ytterligare tillfällen efter det vet vi inte. Nej. Det kan bli till sommaren, det kan bli... Ja. Så satsa på att försöka få klart den till den 21 om ni inte har lyckats med det. Får jag sämre betyg om jag gör det på förnyad examination? Nej, påverkar inte det på något sätt. Det spelar ingen roll när man genomför liksom en examination. Alltså man, presterar man bra där, presterar man dåligt så spelar liksom det... Nej, det är mer att, och det har vi ju pratat om säkert några stycken, att eller vi har sagt det tidigare, att det,
man kan ju släpa en examination, men börjar det bli fler så börjar det bli tufft, för då börjar man i princip släppa en hel kurs, och då kan det vara lite kämpigt här. Jag kan säga det också, just den här kursen också, den är många kurser som har den här som förkunskapskrav. Mm. Och är det som så att man inte har gjort någon av examinationsuppgifterna, okej, då kommer man inte att kunna läsa kurser framöver. Mm. Redan i läsperiod 2. Nej, precis. Jag har fått lite kommentarer, för jag sa i förra vloggen så sa jag det här med ni ska ju söka era kurser nu den 15 oktober senast via antagning.se, och då sa jag att ni skulle ha fått något mejl om det där, men det verkar inte som att ni har fått något mejl, och det handlar inte bara om då att ni hade fel adress i Ladok, utan det har nog inte gått ut något mejl helt enkelt. Så var inte så orolig om det inte var som så att ni inte har fått något mejl, för det verkar inte som att någon har fått något mejl. Men ni ska i alla fall anmäla er till kursen. Ni hittar i Slack, gå in på hashtag VP eller hashtag UDM, och så kan ni scrolla upp en bit, så hittar ni instruktionerna för vilka kurser ni ska söka om ni inte har gjort det, men jag tror de flesta har gjort det redan. Och det gäller ju våren, ska jag säga då, våren 20. Så kurserna för hösten som kommer här efter de här, de har ni redan, i och med att ni är antagna på programmet så har ni redan tillgång till dem, så de kommer ni kunna registrera er på vecka 44 och 45. Och då byter du och jag roller, om vi nu tittar på vad vi kommer göra nästa år. Ja, herregud, då ska jag stå och föreläsa. Då ska du föreläsa. Du ska filma. Mm. Ja, får vi se hur det går. Ja. Men jag tror inte vi, idag har vi inte så jättemycket. Det är mer en uppdatering bara hur det har gått och sådär. Det är väl där vi ligger till just nu. Det är handledningar som vanligt nästa vecka, tisdag, torsdag. Japp. Föreläsning på tisdag. Lite bättre tryck på dem, tycker jag. Ja, definitivt. Mm. Det brukar bli så när man närmar sig de här examinationsdagarna. Ja. Gott. Men jag tycker vi säger trevlig helg till allihop. Ja, trevlig helg.